Denna kväll i Faliron, des autoglass. Bilar rasande ut och in längs kustvägen och sjätte flottan illuminerad, speglande sina pärlrader av lampor i det blanka svarta vattnet. Långfredag. Grekerna fastar ännu, och jag ser vad dessa skepp liknar. Ett slags lampöversållade karuseller eller nöjesfält för teknokrater, vart och ett fyllt med elektroniska spelautomater, radions och radars jukeboxes ständigt svängande. Det är ännu långt till midnattsropet och till midnattskyssen.